Sådär, Jag ska skriva utan prefix 2ml. Prefixet har jag där. Och Liter är enheten. Så 2 milliliter är lika med 2 gånger. Och Milli betyder 10 upphöjt till minus 3. Det där är ju ett korrekt svar om man skulle vilja det. Annars så gör du om det här i decimalform. Och Då är det så att 10 på minus 3 är detsamma samma som 0,001. Så det här är då 2 gånger 0,001. Alltså 2 multiplicerat med en tusendel, alltså 0,002 liter.